Vad tror du om dagens match? Ja, det. Vad tror jag egentligen? Jag tror det blir grymt och jag tror att vi kommer vinna med sig sådär några mål. Hur många tror du vi blir? Ja, fler än fem den här gången får jag hoppas i alla fall. Vi hoppas på det bästa. Du har varit trogen här med på träningar. Och hur har det sett ut på träningarna? Tja. Det har väl sett hyfsat bra ut. Fast vi brukar ju inte vara fler än tre personer. Och ibland är vi fler tränare än spelare. Men det ordnar sig. Och sen ska vi åka och köpa mat. Vi ska hämta mat, ja. När åt du senast? Igår. Okej. Okay. Det är bra när man spelar match och har lite mat i magen. Ja. Ja. Så nu åker vi först då och handlar lite mat. Så att alla spelare får mat i magen innan vi kör igång. Men det blir nog bra. Här kommer Kajsa på väg in till korvkiosken. Hallå, hallå. Vi ska köpa något gött här. Är den god? Ja. Det var bra. Det var bra. Ja, det blir perfekt. Titta, vi är fantastiskt trevligt sällskap här. Sånt. Matilda, vad säger du? Är det laddning? Yes. Ja, det är bra. Kommer du ihåg fem namn kanske? Vad säger du? Jag kommer ihåg fem namn ungefär. Ja, okej. Okay. Ja. På två led och det är på min klapp. Nej, vilka är led? Ja, då kör vi lite rykt då. Ja, då kör vi. Japp. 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 Yes. Inte så. Ja. Då har vi den sista taktiska genomgången här då. Vad är våran, ska vi gå ihop en liten ring här? Får vi en liten diskussion om, vad tror ni om våra chanser? Stora. Stora. Stora, ja. Vem är det som är kapten? Maria, då kan du... Då kan du lämna in här och gå bort och så tar vi en liten samling. Vi tar en liten ring. Vi tar en ring här nu. Allihopa, en ring. Där vi, kärlek säger du. Kärlek, ja. Vad skriker du då? Kärlek. Det vet kärlek. Ja, vilken är vårat uttryck? Är det kärlek? Ja, det är kärlek. Okej, okay. Åh, kärlek. Åh, kärlek! Nice! Alex, ja. Tror du mina taktiska råd har fått någon genomslagskraft? Ja, kanske. Du höll på en bra nivå. Det återstår att se. Ja. Nu är alltså matchen igång här. Ligg centralt, det är bra tjejer, det är bra. Offside! Bra. Vi ställer. Jag hoppar att du får lycka från offside. Ja, då lägger du av, va? Vad sa du? Då lägger du av, eller? Nej. Okej, du kör på ändå. Vad sa du? Men då får du lägga av, eller alltså. Ja. Nej, men gör inte det, okej? Nej, det blir inget med dig. Skydda mitten, skydda mitten! Får du följa med hela vägen, Molin? Bra, Kajsa! Bra, Kajsa! Får med att du kan... Ner. Ja, vi är oss redo snart igen då. Ja. Bra! Fan vad bra! Ja, du jobbar! Skydda mitten! Skydda mitten! Skydda mitten upp! Bra! Skydda mitten!
Goda mitten! Mycket bra! Två eller något. Kolla vart vi passar! Jag sitter där! Maria, backlinjen har hamnat väldigt långt åt vänster. Om ni kan bara få centrera det lite mer. Förlåt? Okej. Kom igen nu domaren, det är VM-final. Ärligt talat, nu får du ta för att skärpa till det, annars kommer du få lämna plan. Du står inte här nere, du kommer få lämna fältet. Så det är då, du får inte stå där nere. Kom igen tjejer! Nej, men fortsätt. Men den lever. Aj, vad så. Jag har inget. Jag är trött. Det är lite segt ut där. Och nu står de 2 meter fram. Så ja. Bra jobb, tjejsa! Vad säger du om den? Vad säger du, Marika, om det är... Jag tycker det ser fint ut. Ja, vad tycker du om, hur kändes det själv? Jag känner att, du får inte lägga ner. Nej. Lite löpträning kanske. Okej. Jag är så tung. Ja, är det muskler eller är det... Tyvärr. Eller är det konditionen som tryter? Är konditionen lätt. Okej. Linn, får en liten kommentar innan du går in här. Ja. Du sitter där. Vad är ditt vassaste tricks nu? Bra jobbat. Orka med. Ja. Hur kändes det i den här? Jag vet inte vad jag gör typ. Vet du inte vad du gör? Nej. Och det är det som garanterar du resultat. Men det är jättekul. Men då får du komma på träningarna då så att du får lära dig lite tricks. Jag ska göra det. Absolut. Oh. Den. Oj, vad snyggt. Nej, vad har vi för kommentarer här då? Att det inte blev 20-0. Vad sa du, 20-0? Vad är den matchens bästa situation? Nej, du blev avstängd. Ja, vad bra. Okej. Och Kajsa i mål. Ska vi ta en ring? Kärlek. Kärleksringen. Ja,
vi ska göra kärlek sen. Kom igen, vi ska ha kärlek här nu. Kärlek är nice. Tjejer, vi har klarat av vår första match. Vad blev det? 0-9. Och, men vi hade 0-1 i halvlek, så vi tappade lite på kondition. Men vi har ju aldrig tränat, så ja, men, det var hyfsat. Det var bra. Det var skitbra. Ja.